Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag skulle gå igenom några potenslagar. I er bok så har jag gått igenom nästan allt det här, men utan den här, så jag ska inte gå igenom den här än så länge. Jag tror de som är i som läser matte 1c som har den här potenslagarna. Jag tror jag går igenom det faktiskt. Sist kanske. Ja. Okej. Den här. I förra avsnittet så har vi gått igenom lite om den. Så jag ska bara repetera. Så till exempel vi har 2 upphöjt till 3. Multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Så vad vi gjorde då är att vi gjorde factor from first. Och sen i potensform. Men egentligen man kunde addera de 3 och 2, alltså exponenterna. Om du har gjort uppgifterna i vad menas med 3 upphöjt till 5, alltså avsnittet, det första avsnittet om tal i potensform, så du har nämnt kanske regeln om den här. Det vill säga om vi multiplicerar 2 potens och deras bas är lika, så vi adderar exponenterna. Och det är tvärtom när vi dividerar, så till exempel 2 upphöjt till 3 dividerar med 2 upphöjt till 2, så har vi 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 dividerar med 2 multiplicerar med 2. Så det gör vi så här. Så fick vi bara 2 eller 2 upphöjt till 1. Om ni vill beskriva att ni har bara en exponent där. Men man kunde göra så här. 2 upphöjt till 3 slutar här med 2. Så får man också 2 upphöjt till 1. Så lagen säger så här. Den här lagen som jag har nyss gått igenom. Den tredje. Kan vi ta en annan penna. Som jag går igenom är den som finns i eran bok. Den säger så här. Om jag har ett tal, 2 upphöjt till 3. Och sen gör jag till upphöjt till 2. Så får jag 2 upphöjt till 3 multiplicerat med 2 upphöjt till 3. Så får jag, om jag ska använda den här lagen, så har jag 2 upphöjt till 6. Men man behöver inte göra det, säger de. Då säger man att 2 upphöjt till 3 multiplicerar med 2 lika med 2 upphöjt till 6 också. Den här lagen säger så. Ska jag titta någon annan till? 3 upphöjt till 3 upphöjt till 4. Så har vi 3 upphöjt till 3 multiplicerar med 3 upphöjt till 3. Multiplicerar med 3 upphöjt till 3. Multiplicerar med 3 upphöjt till 3. Och har vi 3 upphöjt till 12. Eller 3 upphöjt till 3. Multiplicerar med 4. Så får vi 3 upphöjt till 12 också. Så det är okej. Okay. Mm. Och en till som de har gjort i er bok är den här. Här är det här 2. Multiplicerar med 3 upphöjt till 5 till exempel. Så jag gör så här. 2 multiplicerar med 3. 2 multiplicerar med 3. 2 multiplicerar med 3. 2 multiplicerar med 3. Och sen 2 multiplicerar med 3. Och så samlar jag alla 2. Så har jag 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Och därför alla 2 och alla 3, 3 multiplicerar med 3, multiplicerar med 3, multiplicerar med 3, multiplicerar med 3. Då har vi 2 upphöjt till 5, multiplicerar med 3 upphöjt till 5. Vad säger den här lagen som jag har gått igenom nu? Den säger så här, om jag har A multiplicerar med B upphöjt till X. Så har jag exakt samma som A upphöjt till X multiplicerar B upphöjt till X samma. Det här är min A, det här är min B. Så A upphöjt till 5,
2 upphöjt till 5, b upphöjt till 5, alltså 3 upphöjt till 5. Den här som jag gick igenom nu. Detsamma när man har den här. Jag har inte. Jag kan använda 3 dividerat med 2. Upphöjt till 5 igen då, säger vi. Så det är exakt samma att göra så här. 3 dividerat med 2. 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 Så har vi, samlar jag bara 3. Så har jag 3 upphöjt till 5. 3 multiplicerat med 3. Multiplicerat med 3. Multiplicerat med 3. Multiplicerat med 3. Och detsamma med 2. Så får jag 3 upphöjt till 5. Dividerat med 2 upphöjt till 5. Den säger så här, om jag har 2 tal som jag dividerar, som är upphöjt till 2, till x, så får jag a upphöjt till x. Jag kan sätta isär dem, b upphöjt till x. Det är samma, det här är vår a, 3 är vår a, 2 är vår 2. Så a upphöjt till 5, alltså 3 upphöjt till 5, 2 upphöjt till 5, 2 upphöjt till 5, eller b upphöjt till 5. Den här som jag har gått igenom nu. Okej, vad händer när vi har negativa? Vi ska titta på ett exempel. Den här, jag går igenom den här nu. Det är många elever som har problem med det. Så har vi a upphöjt till negativ x är lika med a dividerat med a upphöjt till x. Ser du att du har negativ exponent där? Och sen blev det, här är det bara täljaren. Sen blev det nämnaren, men det blev positiv exponent. Så vi ska titta på 3 upphöjt till 2 dividerat med 3 upphöjt till 5 kanske. Om vi använder den här lagen, den här lagen då, så har vi 3 upphöjt till 2 subtraherar med 5. Därför vi dividerar med samma bas. Så har vi 3 upphöjt till negativ 3. Men om vi ska göra den till faktorform så har vi 3 multiplicerat med 3 dividerat med 3 multiplicerat med 3 multiplicerat med 3 multiplicerat med 3 multiplicerat med 3. De är lika så blir det 1. De är lika också blir det 1. Så har jag bara 1 kvar där. Men jag har 3 upphöjt till 3 fortfarande. Det vill säga den här är lika med den där. Så om ni har negativ exponent, sparkar ni dem till nämnaren, sätter ni en täljaren som är 1 och sen exponent blir det positiv enligt den här lagen. En sak som eleverna är väldigt, väldigt, väldigt förvirrad enligt min erfarenhet är när man pratar om a upphöjt till 0 är lika med 1. Det är jättesvårt för dem att förstå att de är lika. Ska vi titta? Till exempel 3 upphöjt till 3 dividerat med 3 upphöjt till 3. När täljaren och nämnaren är lika, svaret är 1, säger vi ju. Eller hur? Så har vi. Men, om jag använder den här lagen igen, så har jag 3 upphöjt till 3, så 3 med 3 är lika med 3 upphöjt till 0. Så det här 3 upphöjt till 0 är lika med 1. Ska vi prova med hela då? Allmänt så har vi a upphöjt till x. Dividerar med a upphöjt till x. När täljaren och nämnaren är lika, det är 1. Men om vi använder den här lagen, så är det så här. A upphöjt till x subtraherar med x är lika med a upphöjt till 0. Så a upphöjt till 0 är lika med 1. Så det spelar ingen roll hur stor är basen är. Så länge exponenten är 0 är lika med 1. Det sista som jag skulle gå igenom, det inte ingår i
äran format ett B, men jag tror att det är ett C ingår den här. Jag har gått igenom den, så här är det sista. När vi har A, upphöjt till, de säger att man kan, att den här är lika. Så till exempel nu då, så om jag har A upphöjt till en tredjedel till exempel. Det är samma sak att säga tredje rutan ur av A. Det är den som de säger. Men vad händer då när jag har A upphöjt till en halv? Det vill säga, det blir bara rutan ur av A. Vi skriver inte två här. Vi skriver inte två. Vi börjar skriva när det är tre. Vi skriver inte två. Vi kallar den rutan ur. Här är det tredje rutan ur. Så har jag A upphöjt till en fjärdedel, säger jag. Så det måste vara fjärde rutan ur av A. Vi ska ge några exempel i den. Det samma, när man säger så här. Har jag fyra upphöjt till en halv. Så har jag två upphöjt till två upphöjt till en halv. Och enligt den här lagen så jag kunde göra så att jag kunde multiplicera två multiplicera med en halv. Så den här blir två. Men ni vet att ruten ur av fyra är också två. Det vet ni redan. Varför det? Därför två upphöjt till två är fyra och de tar varandra, säger vi. Så har vi två. Ska vi titta några exempel om detta, om den här lagen. Vad mer? Om jag kan berätta om detta. Åtta kanske. Så har vi åtta. För samma sak är åtta en tredjedel till exempel. Så har vi två upphöjt till tre upphöjt till en tredjedel. Så får vi tre är två upphöjt till tre multiplicerar med en tredjedel. Och det här blir ett. Så därför vi får två. Men tredje rutan ur, alltså den här som jag har berättat nu, av åtta är samma sak så att jag skriver tre upphöjt till två upphöjt till tre. Tredje rutan ur av den. Så de tar varandra, så får vi också två. Så den här ekvationen också, eller likheten kanske heter den, inte ekvationen. Den här likheten också fungerar i den här. Ska vi titta på några exempel som ni har i boken? Det är inte så många exempel, men jag går igenom den ändå. Där har vi förenkla med potenslagarna, så har vi A där. 3 upphöjt till 3 multiplicerar med 3 upphöjt till 5. Så har vi enligt den här lagen, den första lagen där, 3 upphöjt till 3 plus 5. Så har vi 3 upphöjt till 8. Vi tittar på B. 3 upphöjt till 6 dividerat med 3 upphöjt till 2. Enligt den här lagen så har vi 3 upphöjt till 6 subtraherat med 2. Så har vi 3 upphöjt till 4. Och sen C. 2 upphöjt till 3 upphöjt till 4. Så enligt den här lagen så ska vi ha 2 upphöjt till 3. Det blir 0 med 4. Så det ska vara 2 upphöjt till. Inte 14. Det ska vara 12. 12. Det finns en till exempel där. Skriv 10 upphöjt till negativ 3 som ett tal i blockform, negativ 3 i decimalform. 10 upphöjt till negativ 3, så vi redan enligt den här lagen, så blir det 1 dividerat med 10 upphöjt till 3. Det blir 1 tusendel. Eller 1 tusendel kanske, ja 1 tusendel. I decimal form, det blir 0,001. Det blir 1 tusendel. 1 tusendel. Hoppas att ni lärde någonting i alla fall. Och jag går igenom alla uppgifterna som sagt i boken. Och
Lycka till med era studier.